igen mina vänner, det blir fel igen. Jag vet inte vad det är för fel för min lilla mobil, men jag hoppas att allt är bra med er, för det är jättebra med mig. Och tusen tack för att ni prenumererar på min YouTube-kanal. Jag älskar er alla jättemycket. Jag hoppas att ni har en bra dag. Det har jag, och jag är på väg till jobbet. Och tusen tack för alla som prenumererar på min YouTube-kanal. Alltså, tusen tack. Alltså, jag älskar er. Fortsätt prenumerera på min YouTube-kanal. Gilla, dela, kommentera. Och blir det över 40 prenumeranter och lite till, så kommer jag göra en jätterolig video. Så bara fortsätt prenumerera, dela, kommentera. Och nu måste jag fortsätta och skynda mig till jobbet, annars kommer jag för sent. Men ni får ha det så bra allihopa. Så puss och kram på er allihopa. Och jag hoppas att ni kommer ha en superbra dag allihopa. Så ses vi inom kort igen. Ha det bra, puss och kram, hej!